Vi är på väg till en dyster plats, belagd djupt inuti skogen i utkanten av Västerbottens län. Denna plats är en underlig lekstuga som trots sitt imponerande hantverk vilar på en mörk historia. Välkommen ska ni vara till Swedish Ghost Lovers. Idag är vi mitt ute i skogen igen, kan man tänka sig. Och idag så har vi med oss Evil Saint, Naughty Jacob, oh, you. Bouncy Mike, får se lite bounce, shake him. Och så har vi The Big Bad Wolf, Henrik. Nu måste du leva upp till det där namnet också. Vi är då mitt ute i skogen. Rakt här framför finns en väldigt spännande bebyggelse. Närmare bestämt en väldigt cool lekstuga. Och vad är då storyn bakom den här lekstugan? Jo, du har ju varit här en gång och skitit brallan av dig. Ni tittare kommer få se ett klipp sen som har filmat den här själv. Det är därför vi är här till att börja med. Alltså jag har inte gått hela vägen in, men en bit. Det som har hänt här, för det jag alltid gör när jag hittar en sån här plats, för det här är en ganska unik plats. Det jag alltid gör när jag inte har någon aning om vad platsen är, om man vill hitta någon info, det är att jag knallar in på museumet här i Skellefteå, in i arkiven och gräver bland, för där kan du hitta namn på, det är bara att ta reda på marken, vem som ägde den, när, var, hur, och sen får du massa info. Och det jag vet om den här platsen är att det var en man som, han byggde den här lekstugan. Det här är lite grann, jag fyller i lite grann för det står ju inga detaljer liksom, men han byggde den här lekstugan av sin dotter. I arkiven så står det att hans dotter dog i en olycka på den här platsen. Och då slår jag ihop ett och ett och gissar att hon kan ha dött här i lekstugan. För att det är en ganska hög byggnad. Vilket är jättetragiskt om det är så. Men hon gick i alla fall bort när hon var väldigt liten. Du, varför har du tagit ut mig i skogen på det? Ja. Och just det, Mikael, jag har en liten spännande grej med mig till dig. Nej. Jag tog med mig Mikas favoritbräde. Ja, nej, hej då. Jajamän. Mikael, kan du berätta, hur taggad är du? Inte alls när jag ser den där. Håll den borta. Jag undrar vad det här är för äckligt litet hus. Vad är det här för hus? Jag vill bara se vad som är här inne innan vi går upp till... Här är för liten jävla håla. Här ser man ju någon barngrej. Det här är troligtvis varit någonting heltäckande. Men där uppe i skogen. Vad säger du? Mikael vill inte vara med. Mikael, vad säger du? Han säger att jag vill inte vara med på Ouija board. Du kan stå och vakta istället. Ja, jag kan stå här nere i bilen. Nej. Kom nu. Där har vi det. Du, bryt upp. Det här är ju ändå typ... Alltså hade det här legat i Stockholm... Så hade ju ändå den här gått på säkert 2 miljoner i. Om det är en hyresrätt, det vill säga. Det är ju fruktansvärt mäktigt. Är det någon som vill ta över? Alltså det är ju en, alltså... Byggelsen är ju imponerande för att vara en jävla lekstuga. Jag gillar att det börjar bli dimma också ute nu. Jag gillar tornet. Ja, det är ett jävla torn. Undrar om det är så illa att barnet dog på det där tornet. Just det. Tittarna nu ska få se... Henriks film, där han filmade det här för något år sedan. Mitt jävla hus. Nej, vad fan. Ett knakande ljud skrämmer Henrik. Något som han i efterhand tror var något han orsakade själv. Men i videon kan man tydligt se någonting som liknar en mörk siluett sittande i rummet längst bort. Det ser nästan ut att vara en docka, eller i alla fall något åt det hållet. Oavsett så ville Henrik definitivt inte vara kvar. Ja, någonting ligger där inne, det vet jag. Jag tycker Mika ska gå in först. Du, jag har lämnat stafettfinnen till. Jag... Ja, men du får ju låna lampan. Ja, du får ju välja lampan eller Ouija board. Nu, Mika, nu ställer du längst bak igen. Ja.
Mikael, du är den modigaste här. Nej. Jo, nej. Det är du. Så det är därför du ska gå först. Annars måste jag ringa den näst modigaste. Men det. Jag ringer till Steve och frågar om han vill haka på. Hello. Hey man. Where are you? I've moved to Thailand. Do you want to join for Ghost Lovers? I know you really enjoy to film them. You're having a laugh. Come on. I'm in Thailand, mate. After that laugh video, scared the fucking shit out of me. That's no excuse. Stick the Swedish Ghost Lovers up your ass. Well. Hello? Ja, han är i Thailand, vad är det för jävla ursäkt? Jag ska nog lyda Steves råd att jag far så långt bort som möjligt. Nej. Pontus, ska filma i det hålet så måste flugor där. Vilket jävla hål? Det här hålet. När jag lyser, du måste komma nära dock. Kolla hur många flugor det var som bara tvärvaknade till. Det var ljud. Åh, fy fan, kolla. Åh! Jesus! Det är swarming. Och så är det så här, det är lite Villa Villekulla över det här. Det är rosa och så blå kanter. Och fy fan, jag trodde jag såg någon i fönstret. Säger du? Jag hittade ved. Ved? Jag trodde först inte att den gick att öppna, men... Alltså, det är ändå ved. Det här är alltså en kista som de har typ byggt in i huset. Alltså, det, den som har gjort det här har ju varit kreativ. Det måste man ge dem. Kreativ och händig. Måste jag gå tillbaka och gå ut. Okej. Åh, fy fan, vad rädd jag blev, Jakob. Vad håller du på med? Åh, dörren är öppen. Fan, vad äckligt. Du öppnar den inte nu när du gick runt. Alltså kolla på det här bygget alltså. Som sagt, det här var ju ingenting. Alltså, om ni skulle få se de kojer man gjorde som vi var, när vi var små. Så är ju det här ett slott jämfört med. Så här, om jag står här, bara lite för skala. Ja, alltså kolla. 1,70 lång är jag. Så. Okej, okay, ska vi beträda? Det regnar ju faktiskt. Mikael först. Nej, vänta, okej, Henrik, jag ser det du såg. Jag ser det direkt. Den ligger ju där. Rätt in. Det är ju något. Det ligger någonting som... Lik. Det är... Är det en påse? Det ser ut som två händer. Det är två händer? What the actual fuck? Vänta, vänta. Vänta. Hallå? Hallå? Du, var inte där och klättra nu. Vi tar upp våningen sen. Åh, jag vill typ inte gå in. Mikael, kom nu! Nej. Du måste gå in först. Nej. Kom nu. Mikael. Nej. Oh, det går. Ta du tillsammans. Mikael, antingen den här eller går in. Alltså det är... Det... Jag tar lampan. Ja, men du måste gå med mig, Mikael. Du behöver gå före och jag måste slicka din rygg. Fan, det ser ju ut som en människa. Vad är det för någonting? Det har fan huvud och allt. What? Ja. Micke, gå dit nu. Gå dit och kolla vad det är för någonting. Det ser ut som händer. Det är händer. Det är händer. Fan, vad ett huvud. Du, jag går inte längre. Du, Mikael, kom igen nu. Kom igen nu. Vi är team. Vi är team. Jag vill inte. Okej, okay, jag följer med dig nu. Vi kommer efter här. Åh, kolla, det är ett jävla diskställ och allting här inne. Ser du, Pontus? Det är fan ett huvud. Åh. Om du kom hit så har du och en TV. Alltså, är det draget el här? Det är ju det. Nej. Det är för fan draget el. Mikael, tänd lampan. Se om det händer. Okej, det var inga snabbare igen. Det är dekorativt. Och så ser du det här, Pontus. Den har ju fötter. Nu kollar längre. Shit. Den har fan allt. Alltså, det är ju en... jag måste gå närmare för att se vad det är för någonting. Men det är ju... Alltså, är det en liksäck som är tight förpackad, då sticker jag härifrån. Fort som sate. Något är ju. Jag tänkte på de här flugorna. De är ju inte där för någon liten anledning. Ja, just det. Okej, jag är rakt bakom dig nu, Mikael. Hela tiden. Jag går först. Okej, kom igen nu, Mikael. Nej, jag vågar inte. Jo, kom igen. Jo, kom igen nu, Mikael. Mikael, kom igen nu. Kom igen nu. Det är ju ingen här. Mikael, gå och rör på den. Kanske en sexdoll. Är det en sexdocka? För tittarna, Mikael. För tittarna.
Vi måste ta oss in, Mika. Nu pushar vi. Vi pushar, okej? Okay? Och jag är rakt, jag är här. Jag touchar dig hela tiden nu. Du kommer bara putta fram dig. Nej, så ska jag inte göra. Okej, okay, kom in. Fan. Ja, kolla. Det känns inte bra. Micke, om du touchar den där, då är vi klara inne. Nej, jag vill inte. Jo, bara gå fram och toucha. Micke, nu skotar du in i mitt ass igen. Ja, men jag vill ut. Nej. Kom igen, Micke. Nej. Fram och toucha den. Nej. Fram och toucha. Nej. Micke, bara en gång. Okej, Sanna, kom och toucha. Den, alltså den ser ju som... Jag vill ju titta på den först. För att titta på den. Jag tänker inte röra på något mitt inne. Åh, kolla här, en jävla mysrum med en jävla soffa. Alltså det är ju ganska mysigt här inne, men alltså... Alltså det är ju som gjort för kids, det är det jag tycker är lite äckligt. Alltså det är ju typ något vitt på den. Vad säger du? Bröstkorgen. Alltså jag skämtar inte. Något vitt? Det är någon vit fläck på bröstkorgen på dockan. Är det en sexdoll? Alltså usch, Pontus. Gå fram och toucha på den nu. Jo. Jag vill inte. Sanna, kom igen nu. Nej, Sanna, kom igen nu. Kom igen. Det är en död fågel där inne. Hörs då? Oh, vad? Kolla. Attention. Damn. Oh, jäklar. Du, det är två döda fåglar här inne. De har säkert byggt bo. Tre döda fåglar. Ja, men då såg de har nog byggt bo upp i röret. Och så kolla. Det är en jävla djurkyrkogård av fåglar här inne. Jag kan titta där inne. Micke, kolla. Titta in. Ser du? Fy fan. Det är ett helt gäng. Det är säkert fyra fåglar inne. Har de grillat fåglar i den här? Ja. Ja, det är groteskt. Oh, shit. Hörde ni där? Ah! Jag vet vad Jakob skulle hämta i bilen. Kom nu, din jävel. Jag är fan glad att vi inte gick fram dit, för hade jag stått... Hade jag stått närmare, då hade jag fan bajsat ner mig. Vad håller du på med? Jag gör showen bättre. Det finns inga spöken på riktigt, så att det här är det bästa vi får. Kolla vad de har gjort där inne, alltså, i ugnen. Det ligger fyra döda fåglar i den ugnen. Och så var det en docka med jag vill se dem. Här, tar ficklampan. Ja, tar den. Jag har inte varit in här. Med giz. Kolla den där ugnen där, där inne. Den, rakt fram. Holy fuck! Jag borde komma hit med en påse igen och ta skallarna. Jag kan använda dem till live. Det skulle vara jättekul att sätta oss här för typ ett knogjärn. Men vill du röra några jävla fåglar som har blivit brända till döds i den jävla ugn? Kolla här! Här har vi fräscha tändstickor. Titta där, det går till och med tända. Vad har vi här inne? Vad finns i bottenlådan? Det är porslin, det verkar vara de kan där. En miljard döda larver. Ja, det är också. Åh nej! Eller det är typ bajs. Vad har vi här då? Va? Vad? Det här vill inte jag röra i. Vad då för någonting? Okay. Vad är det där? Du, Sen Jakob, nu måste jag hantera händerna. Vad är det där? Alltså, det är typ... Nej, men Jakob, vi vet inte vad det är. Vi vet inte vad det är. Jakob, ta en titt. Vad ska du ha för att smaka på det? Nej, vad är det för någonting? Är det... Det här ser ut som en portionspåse från Findus. Kolla. Typ mögel. Och där har vi ju den som, vad heter, ugnen som går ut på utsidan. Den här, ja. Ja. Åh, för fan. En faktor. Jakob, jag är typ van på Gröna Lund. Och kolla någonting i TV. Kommer på en till jobb som jag ska göra. En gammal Kalle Anka-tidning. Jag sa det i alla fall. Nej, ingenting där. Ja. Men vad gör den här? Alltså om man tänker till liksom en liten flicka. Så de sover här. Fy fan. Oof, vad var det där? Och där har vi en fluga. Flugorna är ju överallt och de är jävligt sega. Men det är himla weird att det är flugor här nu. Vill du ta kameran och filma lite där inne? Det kan jag göra. Kommentera det du ser.
Ja, vad jag ser är... Börja med att kika ut genom fönstret. Allt vi ser är min spegelbild. Gud, så snygg jag är! Jag vet inte om vi fick någon close-up alltså... på gröten. Ja, jag fick en äcklig jävla close-up, men det... Du, nu är du för nära den. Kameran in som börjar fräta sönder. Ja, det vill vi inte. Men det här var en ganska... Alltså, det är ju så... allting är ju som små kyffen. Det är ju... Man kan inte stå upp här. Det är typ 1,5 meter i tak max. Här har vi ju... Ja, men typ ett bord och bänkar och flugor och ja. Där borta har vi ju köket bakom familjen. Alltså, det ser ut som att du brukar bo fåglar, för du kollar på alla de här... Ja. Sitt säkert här och det är som att det är ett hus som aldrig ser underland. Alltså vänta, en grej som vi måste göra, som man alltid ska göra med dockor, det är att nu ska jag kolla hur den här ligger. Mm-hmm. Och om den har flyttat på sig så vet jag att vi ska springa. Så här ligger den med posen, och så ska jag stänga den här så vi kan se. Så här ligger den nu. Om den här rör på sig när vi går ut och kommer in, eller vid något till annat tillfälle kommer in igen, då sticker vi. Sates snabbt. Vi lämnar nedervåningen och bestämmer oss för att ta en mer ordentlig titt på utsidan. Under tiden vi har varit inne i lekstugan så har det mörknat rejält och en mystisk dimma har börjat smyga sig emot oss. Vad sa du? Är det dimman här ute? Ja, dimman har kommit. Det är fan tjockt. Vad har vi den här då? En liten trasig kanna. Alltså det går ju den ta sig hela vägen upp dit. Jag eller Mikael där hänger på. Ja men vänta då. Vi ska bara hålla koll på den där. Nu kommer vi skicka Jakob upp som är tyngst av oss alla. Längst upp i tornet. Small boy. Och se vad han hittar där uppe. She called me small. I'm not small, I'm big. Oh, här har vi ju ett annat rum. Och där nere har vi ju resten. Men det var typ bara en... Nej, fall inte. Alltså de här plankorna är jättemörkna. Där du står nu, det kan braka igenom när som helst. Jag är inte så sugen att gå på begravning. Nej, inte jag heller. Ja, men det känns stadig. Då ser vi. En till stege. Åh jävlar vad högt upp det här var. Ser du där nere? Jag ska se. What the fuck? What do you want to have? Tall boy, sa jag. Ah, that I love. Men jag vill ju upp. Flat boy. Jakob kommer vara den första av oss. Det är klart. Ja, alltså jag säger ju så här att om det kommer en björn och jagar bort er nu, då stannar jag här uppe. Ja, förstår jag. Ja, fast jag springer ju in i huset. Jag kan gå in där och gå ner. Ja, du kan gå ner. Precis, in i vardagsrummet. Här har vi bara typ plåt. Och så en liten bord, en stol. Mer plåt. Någon får komma och ta kameran. Där har vi Pontus. Håll koll på dockan. Vad säger du? Då stänger jag här nu. Oh, jävlar vad rädd jag blev. Oh. Fast jag såg luckan smälla igen i ansiktet på mig, sket jag det. Jag är ju en skolpojke. Ja, Pontus kan se som en skolpojke med sin lilla Ouija board. Precis, hej, idag ska jag på seminarium med mitt Ouija board. Welcome to my TED talk. Today we're gonna talk to Satan. Precis, alla sätter ett finger på Ouija board och så snackar vi lite med farbror Satan. Djävulen, vem ska dö först? Du gör det på fel sätt, Jakob. P-O-N-T-U-S. Och Micke är inte nöjd när vi står och pillar på den där. Varför ska Pontus dö? Djävulen säger det. Förlåt. Mikael. Är du helt säker på att du inte vill vara med när vi spelar Ouija board? Jag vill inte vara med. Då måste du vara våran guard i alla fall. Jag kan väl stå här utanför? Ja, du ska få stå. Eller så går han. Ja, för det kommer ju vara... Jag vill inte sitta ner där inne. Det är så himla gross. Nej, men grejen är att jag tror inte att ens vi behöver kanske sitta där inne. Utan... Här. Rakt utanför. Så vi följer antagligen. Håll koll på dockan. $6.
Den har inte flyttat på sig. Perfekt, stå kvar. Du får inte packa. Okej, okay. Sanna, vill du introducera ceremonin? Ja. Det är ju din religion. Nej, det är inte. Men nu måste jag fokusera också. Ska man tro på sånt här, då måste man vara fokust. Så jag vill börja med att välkomna alla närvarande. Det vill säga både levande och döda. Och så vill vi börja med att ställa någon fråga. Och fråga om, är någon här förutom oss? Mm-hmm. Har du ställt frågan? Ja, jag ställde just frågan. Micke, är du säker på att du inte vill prova? Joina in. Varför ska jag joina? Det händer ju inget. Och jag är bara för hög puls. Jag sitter som en gorilla. Är det något barn här? Nej. Nu hörde jag någonting på riktigt. Nej. Jag hörde den också. Det lät som att någonting gick. Alltså så här, som trippade fram. Micke, du måste lysa ner i backen. Jag ser ingenting. Hej då. Tack och hej. Bye. Tja. Det lät precis som någonting litet trippade där. Något litet. Typ som att ett barn skulle kunna ha gått där. Kan vi vara helt tysta nu? Kan du lysa runt hörnet också, Mikael? För det äckliga var att jag stod ju här. Och vänta, lys hela tiden för fan. Och jag stod här. Och då lät det som att bostad att någonting gick bara här, till vänster om mig. Bara två steg, seriöst. Både jag och Jakob hörde små snabba fotsteg. Kan detta ha varit den lilla flickan som tragiskt gick bort på området? Jag vill veta vad det var som lät. Det har verkligen blivit kolsvart nu. Det är helt tyst. Och så är det helt tyst också. Mikael, ner med lampan nu. Så. Okej. Okay. Ska bara byta om. Jo, nu ser jag. Dockan. Helt tyst. Vänta. Alltså, det är älgjakt nu. Just det. Jaha, det är... I hope it's that. Jag ser, då ska vi inte vara ute i skogen. Nu får vi lampor. Vad är det som låter? Det är ju älgjakt. Men inte den här tiden, de är väl inte ute på natt? Nej, de är ute tidigt på morgonen. Jo, men det jag menar, vad är det som låter? Är det en älg som låter? Nej, det kan vara en hund eller en räv. Hoppas jag. What does the fuck say? Det lät som... Jag ser inte upp i ögonen. Det där mörket träd. Ja. Kolla på det där. Alltså, det där ser ut som två buttcheeks, såg ni? Ja. Micke, vad säger du? Du är ganska taggad på att dra. Lyssna ner, Mark, jag ser för fan inte så. Jag vill hem. Du vill hem? Hej. Va? Den har flyttat på sig. Nej. Vänta, jag måste få kolla. Den har flyttat på sig! Ser ni? Vars är handen? Vars är armen? Det var ju en hand upp mot fick. Det var en hand, vänta. Titta! Handen var ju för fan upp mot väggen sist! Men vi har ju varit... Micke, du såg den ju! Har någon varit inne nu och flyttat på den? Nej, men... Man såg ju att när man kom in, det var ju typ så här. Ja, handen låg. Kan du, Henrik, kolla om det är någonting som vi kan råka stöta i? Till exempel när jag hade öppnat skåpen. Finns det någonting som kan ha hett ner handen? Om inte, så drar vi det fuck ut. Vänta.
Nej. Det finns ingenting. Okej, okay, det är dags. Det är dags att sticka. Vad exakt som fick dockan att röra sig kommer vi nog aldrig få reda på. Var det bara Jakob som spelade oss ett spratt eller någonting? Eller kan det ha varit den lilla flickan som ville få vår uppmärksamhet? Vi skulle just kasta oss i bilen, så vi tänkte inte ens avsluta episoden. Vi ska dra ifrån nu. Ses på andra sidan. Bye.